Tja och välkommen till min kanal, det är jag som heter Tobelito och idag kör vi Retro Onsdag. Idag kommer vi köra Can of Fodder, den gamla klassikern som gjordes av Sensible Software och kom ut 1993 tror jag det var. Och är ni intresserade av spelet så finns det att köpa på GOG för 50 spänn typ. Det är bara att gå in på gog.se så har de en rea där nu för tillfället så det kan vara passande att göra. Det här är då ett krigsspel som man styr en liten grupp soldater. Det speciella med det här är att man styr med musen helt och hållet. Klickar med vänstermusen vart man ska någonstans och högermusen så skjuter man. Så vi kör igång. Mission 1. With two soldiers you must kill all enemies. All right. Det kommer jag ihåg också att det var grymt ljud när man spelade där när det var nytt. Eller ljud och ljud. Ljudeffekter. Och här ser vi då en lista här med folk som kommer och vill med i vårt lilla gäng. Så dör man sen så kommer det ju kanske upp gravstenar här och så här och sen har man så här många chanser på sig och klarar det helt enkelt. Kill on enemies. Bridge over the river. Alrighty. De syns väldigt dåligt i den här miljön, måste jag säga. Men det kanske inte är så undligt i och med att det är krig så ska man inte synas. Helt enkelt. Det är ju ganska logiskt. Hittills har det varit väldigt simpelt här tycker jag. Wow, jag tycker att han nu simmar över, vet du. Det är fusk. Väldigt lätt att musen kommer lite väl. Jag kommer lite åt sidan så missar man totalt. Nej. Nej, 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 nej. Jag trodde att jag skulle stå och skjuta på någonting och sen kom de. Sen kom de, lyckades de ta sig förbi mig. Och sitter den sista då? Det är jag. Men om det är någon som tittar som har kört det här förut så kan ju kan man gärna skriva vad man tyckte. Jag själv har inte kört det här sedan det kom ut typ 93. Jag vet inte. Ja, 95 kanske jag körde. Eller något sånt. Men sedan dess har jag nog inte kört det här. With three soldiers you must kill all enemies, destroy enemy buildings. Nu ska vi ta sånt lite byggnader också. Fula jävla papegojor. Måste se. Vi kan inte gå över bron. Över vattnet precis nu. Det skulle jag inte. Oh shit. Där var när. Det var bra. Vettigt av dem. Kommer någon flyta? Vem skjuter? Ser ju ingen. Nej, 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 nej. Ja, man kan inte skjuta alls i vattnet. Eller?
lite oklart där. Någon av oss kan skjuta, men inte alla. Sumpa inte där nu när vi är som är. Tack. Wow. Då är han oss. Nej. Crap. Där ja. Där satt den. Som sagt, för nytillkomna tittare så är det Retro Onsdag. Där vi lirar gamla DOS-klassiker. Och idag är det Cannon Fodder som gäller. Det är då ettan. Stycken har vi. Nu blir det is också. Kill all enemies, destroy enemy buildings with 4 soldiers you must. 41 recruits. Vi kan inte hoppa ner heller. Det är så att jag kan skjuta på någon som är högre från mig och längre in i land. Jäklar vad många. Oh my yeah. Kan vi göra? Nu har vi massa granater. För de är klädda för nu när det är is för. Ska de gömma sig i vattnet så bra. Så ska jag trycka där. Okej. Okay. Jag vill minnas någonting säger mig att... Det är just dörren som ska gå i husen, för då kommer inte ut. Det var någonting sånt. Ganska logiskt, men... Alltså, ni vet att ni inte kan komma. Okej, vi avancerar. Kommer jag ihåg att man i vissa uppdrag kunde man ha otur att få taket över sig. Man kunde spränga ett hus och sen kom det där jävla taket och landa på en. Och det var inte kul. Shit, vad bra jag. Får vi en till kanske då? Nej, vi får bara köra 4. Destroy enemy buildings with 4. Righty then. Jag tror inte vi ska gå ner än. Vi skannar av lite här uppe först. Herregud. Där var den. Nästan så inte såg någon.
Här har vi ett hus som vi inte kan göra någonting åt. Jäklar vilken tur jag har. Det där ja. Hur svårt ska det vara? Nej, vi hade ett hus här uppe. Eller? Men det tror jag. Jo, där. Oh yeah. Nej, det är någon mer som ligger och trycker någonstans. Jag kan inte mena att jag ska simma. Nu kommer någon komma. Precis vad jag tänkte. Jag ser ju inte heller vart det jäkla huset landar. Här finns det mer. Vad tusan. Bakom. Åh, vad dumt. Nu dog en av oss. Ja. Vi fick gå från honom. Helt enkelt. Han dog för en bra sak. Wow. Bra, bra. Kill all enemies, destroy them. Jäklar. Det bra att bara gå. Om jag inte hör så bara kommer en ny. Där är det. Hur lätt som helst. With 5 soldiers you must kill all enemies. Ooh. Okay. Nu blir det. Nu blir det lite klurigt. Man ser ju. Jag vill leva med alla verkligen. Alltså, man ser ju dem inte. Vi är skogstokig. Ja, så kan man ta. Frågan är om den här infödingen är ond. Där kommer jag ihåg. Ja, han var något ont. Han fick ändå. Okej, hejdå. Det är någon som skjuter, men det är ingen som vill. Nu kommer
kommer ni ifrån? Ja, vi har hört att du håller på att dröna. Man kan inte dröna på en. Det är sånt här riktigt dålig film när man bara tar. Åh, nu börjar Men det är så klantigt. Då får man inte göra mig i slutet av så här. Lite tack. Jo, men i och med att jag inte ser vart det är så får du komma fram. Nej, du skojar. Du skojar. Det är enda stället jag inte skulle gå på. Där. Och hur kom jag dit? Oops, sorry. Men det var då själva. Det kan inte vara någon kvar nu. Eller? Ah, tusen också. Oh, jag bara kör om då. Ja, jag klarar honom. Då är det inte vid 5. Nu börjar han här. Nej, det är inte. Så dåligt minne har jag inte. Du skojar. Sjuk. Okej, nu blir det Rambo-stil. Åh, snyggt. Riktig Rambo-stil. Det
Det får jag köra om. Jag vet inte vilken mission då, men... Attans. Kolla, gravstenar. Man klickar på dem. Nej, jag kan inte. Det skojar. Här kommer inte. Det kanske är att de måste vara totalt fina. Lite konstigt. Lite gröna på. Jag vet faktiskt inte hur... Hur... Det känns inte som vi har... Det var nog... Den här jäkla dörren är kvar. Det är inte Daniel... Snögubben som faller. Det är ju värsta bazookan, ja. Shit. Det var inte lätt. Alltså. Ja, men det är det alltid på dosspelen. Mer folk. Då får jag göra så här då. Vi ska se. 4,2. Då sänker vi lite skrivbordsgrejen här. Nu då. Tror du vi har tappat den? Som vanligt så håller jag stenhårt i WSAD också. Fast jag inte ens behöver det i det här spelet. Men av ren... Ren... Ja, erfarenhet. Åh, nu jäklar. Men hur byter jag då? Klicka på dem. Åh, herregud. Ja, jag pratade nog och skjuter lite samtidigt. Jag mumlar inte alls. Ja, innan han har ens sköt. Så jäkla bra jag. Attans. Sista också. Det är så arg. Kom då.
Men alltså, jag förstår inte, vart är den sista? Vart är du? Hörs det bättre nu då? Kan inte mena att jag ska simma över. Okej, nu gäller det att komma först. Men hur ska jag kunna sett honom? Han var inte ens i bild. Jag förstår inte. Jag ska spränga ett hus. Är det okej eller? Tack. Men kom igen nu då. Nu hör jag någon som skjuter igen. Där har vi. Kan inte vara sista nu, kom igen nu då. Åh, såklart. Tack för den. Skär på oss själv, jag har sopa. Alltså hur lång bana är det? Okej, nu måste man hålla utkik nedanför precis i kanten på varje. Så får man inte stå still för länge heller. Kan man inte på något sätt få se kartan? Ja, om man trycker på jordgloben där nere så kan man ju få det. Går då yxskaft. Där har vi en. Och där har vi två. Och tre. Om jag dör nu så blir jag riktigt, riktigt, riktigt arg. Det gör så jäkla bra. Men vart kommer de ifrån? Jaha. Oh, vad nära. Det där var nära. Riktigt nära. Bara stå här vid stranden och peppra. Ja. Speldags. Låter det bättre nu? Om jag pratar så här. Kan ju vara bra att testa då. Vad bra. Men då tror jag att jag är ganska nöjd. Try again. Ja, jag dog inte, men... Ja, man kan inte hoppa ur. Eller? Ja, hur som helst. Jag får tacka så jättemycket för att ni har tittat.
Glöm inte att följa mig på Twitch så jag når mitt mål med 30 följare den här innan den här månaden slut. Och glöm inte att följa mig på mina sociala medier. Jag heter Tobelito på Facebook, Twitter och YouTube. Glöm inte heller att följa mig imorgon när vi kör Terrortorsdag. Där vi spelar Soma. Vi börjar närma oss slutet där så det kan vara spännande att följa. Annars så syns vi nästa onsdag när jag kör Retro onsdag. Och då får vi se vad det blir för spel då. Jag har checkat innan dess för jag brukar leda lite spel däremellan också. Men ni får ha det så bra så länge så hörs vi. Hej då!